hope you get to hear me now. Hej allesammans och välkomna till ännu en ny video här på kanalen. Idag hörni kommer det bli en riktigt spännande video. En skrämmande, 10 skrämmande fakta om sömn. Och sova, det gör vi alla, så att det här berör precis alla er där ute. Är du ny på kanalen, glöm inte att trycka på prenumerera och den lilla ringklockan så du får notifikationer när det kommer upp nya videos här på kanalen. Och vet ni vad, jag har fått äran att göra en tävling på Instagram med iSecrets. För er som har hängt med vet ju att jag har haft samarbete med dem tidigare och de har supercoola prylar på deras hemsida. Så idag på Instagram så kommer jag att lotta ut 500 kronor i presentkort på iSecrets hemsida. Så gå in på min Instagram, Valin Lea, och följ mig där. Så får ni se en bild och allting står. Det är jätteenkelt att vara med och tävla om 500 kronor i presentkort på iSecrets. Alltså det är en superkul butik som ni måste kolla in. På Instagram så finns även mina barn, elvin.liam. Där får ni också jättegärna gå in och följa dem. Men jag tycker att vi kör igång med dagens video på en gång. Det tycker jag inte alls vi gör. Nu håller jag på att glömma dagens fråga som kommer ifrån Emmy Torres. Och hon undrar om det känns som att jag är i 2018 eller 2011. Och med det syftar hon då att jag la upp en vlogg för några dagar sedan då vi firade nyår här i Etiopien då det blev 2011. Och svaret på den frågan, för de räknar ju så annorlunda här, men svaret på frågan är att det känns som att jag är i 2018. Men har ni inte sett den vloggen kan jag länka den ner i beskrivningen så kommer ni förstå hela sammanhanget. Men nu hörni, kör vi igång dagens video. Alltså alla de här punkterna jag kommer ta upp nu i den här videon är typ punkter som gör att du kommer inte kunna sova efteråt. Nej, jag skojar bara, men den är verkligen alltså intressant och lite obehaglig måste jag säga. I alla fall den första punkten, det är en punkt som kallas för exploding head syndrome. Och om man skulle översätta det på svenska, typ ett exploderande huvud. Och vad det innebär, det är att vissa människor kan få som explosioner i huvudet, skrik kan de höra. Och det är väldigt, väldigt högt. Skrik, explosioner, alltså slag, alltså allt möjligt. Och det där kan komma i sömnen från ingenstans. Man vet inte anledningen till det här. Det är liksom ingen dröm och sen att man ser något åt det högt ljud. Utan man, alltså jag tror att man vaknar av att huvudet, det känns som att det ska explodera. Fattar ni så obehagligt att bara helt plötsligt höra en massa skrik och alltså extremt högt så att man typ blir döv. Nej men alltså allvarligt, väldigt väldigt höga ljud. Och det sjuka är att det finns liksom ingen förklaring. Efter att man har fått den här typen av attack så ökar oftast hjärtrytmen och det ger ofta en grov ångest efteråt. Så inget trevligt och inget som man vill drabbas av. Hypnic jerk, det är på engelska en typ ett fenomen som oftast sker, eller det här har förmodligen de flesta varit med om. Jag har personligen varit med om det och det är när du håller på att somna och så rycks du till. Alltså du kan, vissa kan liksom hoppa till och vissa blir liksom bara ett litet ryck. Och det är en väldigt obehaglig känsla. Det är typ som en känsla som att man bara faller och faller och faller och sen bara vaknar man innan man har slått eller nått botten. Och det här rycket då, vissa säger att det är när själen håller på att lämna kroppen och sen dras den tillbaka och det skapar ett ryck. Men vad egentligen hypnic jerk innebär, det är att en del av hjärnan somnar snabbare än resten av delen av hjärnan, så det blir liksom orytm och då skapas det här rycket. Och rycket, det är väldigt liksom, det är obehagligt, speciellt om själen skulle lämna ens kropp. Många som har lider av det här, det kan vara stressrelaterat, det kan även vara att man har druckit mycket koffein just innan läggdags. Man kanske har tränat ett hårt träningspass. Så för att undvika de här rycken, då ska man ha alltså bra sömntider. Man ska lägga sig samma tid på kvällen och vakna samma tid på morgonen. En bra sömnrytm och undvika då koffein och träning sent på kvällen. Ja, för det är en obehaglig känsla att rycka till sådär. Man vill ju liksom bara somna in i sin skönhetssömn. Nästa punkt, den är lite så här creepy, lite, alltså, man blir lite snurrig av den här punkten helt enkelt. Det är frågan, varför sover vi? Vissa tänker bara, men det är självklart, för att vi är trötta, men varför är vi trötta?
Varför blir vi trötta? Alltså när man går lite djupare in på det här med sömn så kommer en hel del frågetecken. Och i ärlighetens namn så finns det faktiskt ingen, alltså det finns ingen sanning bakom det här med sömn. Det är ingen forskare som vet varför måste vi sova. Det finns inget svar på den frågan. Och forskare har liksom, ja men självklart studerat människan och vad som händer om man inte sover och ja, hur kroppen reagerar. Vissa tror att det är för att ja, men rengöra hjärnan från gifter och vissa tror att det är för att kroppen ska reparera sig. Men det finns liksom inget svar. Det är därför vi sover. Vi vet ju det att man kan inte leva utan sömn. Men ja, det är ganska obehagligt när man börjar tänka liksom djupare in än bara nu är jag trött, nu måste jag sova. Vad är anledningen till allting kring sömn? På tal om att ingen vet varför vi sover. Vi vet dock vad som händer om vi inte sover. Det har gjorts en studie där ett x antal människor testar att sova enbart 4 timmar. Alltså inte att utesluta sömn total, men att minska sömnen. Alltså sömnbrist under en längre period. Så de här testade alltså att sova 4 timmar under 3 veckors tid. Det som skedde var att kroppen sakta började bryta ner sig och det var väldigt vanligt med hallucinationer. Började se saker som egentligen inte fanns. Hur creepy är inte det? Att man börjar liksom, man tror att man ser saker men där är ingenting. Det är obehagligt. Så att människokroppen mådde inte bra av att få för lite sömn. Det som är världsrekordet idag på att inte ha sovit på längst tid, det är en kille som satte 11 dagar utan sömn. 264 timmar klarade han. Alltså det är sjukt, testa aldrig det, alltså att se hur länge man inte kan sova. För sömn det är något vi alla behöver, men varför? Det vet vi inte. Nästa punkt är så otroligt obehaglig. Det är nämligen sömnförlamning. Har ni inte hört det så ska ni lära er nu. För det är nämligen något som drabbar inte jättemånga. Bara 5% av jordens befolkning. Men det finns och det händer liksom. Sömnförlamning är när du sover. Kroppen sover, du sover. Sen så sover din kropp och är helt förlamad. Du kan inte röra dig. Men ditt medvetande är liksom vaket. Så du kan liksom ligga där och sova fast ditt medvetande är vaken. Och ofta så beskrivs de här situationerna som att du lämnar din kropp och ser din kropp från det yttre. Alltså väldigt andligt känns det som. Och du kan liksom inte röra dig men du kan se i rummet. Och ofta så ser de här, alltså när man drabbas av en sömnförlamning, att man kan se saker ja, men i yttre delen eller hörnet av ögat. Typ en skugga eller ett spöke, en varelse. Men man kan inte vrida sig för att man är förlamad. Man ser liksom saker och man ser sin egen kropp från det yttre. Alltså fy så obehagligt. Alltså bara att vara förlamad, det är ju inget trevligt, men att kunna se saker från, alltså, från ett yttre perspektiv, det är obehagligt. Nästa punkt är sömnfobi. Och den fobin är nog bland den mest otrevliga fobin. Förstår nu här att man är faktiskt, alltså man har stor fobi för att sova. Det är ganska sjukt. Alltså de personer som är drabbade av sömnfobi, de är alltså livrädda för att somna. Och oftast går deras dygn ut på att liksom räkna ner hur många timmar är det kvar tills jag ska behöva sova igen. Alltså den här stressen, den här ångesten och det är liksom sömn. Det behövs och det är så, alla sover. Du kan inte undvika att sova för det är något som automatiskt sker av kroppen. Den stänger ner och så sover du. Och har den här fobin, förstår jag, det är liksom inte så att man kan välja. Har man fobi för spindlar eller clowner eller vad man nu har fobi för, det kan man undvika. Men sömnfobi, det är något du får leva med för resten av livet om du inte blir botad. Förstår ni så obehagligt att ha den rädslan för att sova? För att somna in, för att blunda, för att få en ny dag. Nej, men ni förstår vad jag menar. Förstå, så sjukt. Nästa punkten är faktiskt ganska skrämmande. Om den inte, alltså egentligen inte skrämmande på så sätt att man blir rädd. Men när man tänker lite djupare på hur länge sover man egentligen av sitt liv? Jo, i genomsnitt är det 26 år av ens egna liv man är medvetslös, eller på att säga, man är borta, man sover, man är liksom inte i medvetandet. Alltså gud, förstå 26 år, tänk om man ska ha mardrömmar 26 år, då har man inte ett bra liv, eller höll jag på att säga. Men förstår ni, så stor del av livet vi spenderar
omedvetna. Man sover alltså en tredjedel av livet. På ett år så sover du i 4 månader i genomsnitt. Alltså om förut tyckte man att ja, men björnarna som sover och slösar bort halva året, ja men vad är vi så mycket bättre då? Som sover 4 av de 12 månaderna. Det är ganska sjukt när man tänker på det, och ganska skrämmande. Det känns ju som att man slösar sitt fantastiska och ja, intressanta liv på sömn. Nästa punkt är något som jag vet till gudarna aldrig kommer hända någonsin. Nej, men det är nämligen så att idag finns det ungefär 100 dokumenterade fall av sömn. Nu kommer ett flygplan här. Jag har ju ringt till flygplatsen och sagt att de inte får flyga flygplan nu när jag spelar in. I alla fall, så det finns ungefär 100 dokumenterade fall av, alltså ni vet, man kan gå i sömnen, men man kan även mörda i sömnen. 100 dokumenterade fall av mord som skett när personen i fråga har gått i sömnen. Förstår ni? Och det är ju oftast då familjemedlemmar som har blivit dödade. Till exempel om kvinnan har dödat sin man, eller mannen har dödat sina barn, eller ja, vad som helst. Det var ett väldigt känt och uppmärksammat fall år 1961. Då var det en man som dödade sin fru i sömnen. Och han gick fri, för att det där visade sig att han var ju omedveten om vad som hände, så han liksom gick fri. Och det här är ju väldigt svårt att säga. Vad tycker ni i en sån här fråga? Har man dödat någon i sömnen? Ska man få gå fri, eller ska den personen bli dömd? Det är väldigt svårt, för jag menar, hur ska man kunna bevisa att man sov? Och ja, jag vill gärna höra era åsikter. Kommentera ner i kommentarsfältet så vi kan få igång en väldigt intressant diskussion. Ska man dömas eller ska man gå fri? Nästa punkt, det är då att drömma. Drömma, det gör vi ju allra flesta människor. Ja, men jag vet inte, jag drömmer kanske inte så jätteofta, men drömmer ibland. Och på tal om att drömma, det var en kille som drömde en helt sjuk dröm. Nämligen, han hade varit ute, eller det här är inte drömmen, det här var innan. Han hade varit ute och resa, han var väldigt trött, så han sov i 15 timmar. När han väl somnade så började han drömma en sjuk dröm. Han drömde ett liv på 17 år. Han drömde från sin barndom, alltså han växte upp, han gick i skola. Han drömde även att han sov i drömmen och drömde andra drömmar i drömmen. Han gick på utbildning, han utbildade sig, skaffade jobb, hade flickvän, han levde ett liv. Och det där snabbspolade sig idag, så 17 år på 15 timmar. Och han kände liksom att det här är ju hans liv. Sen nästa dag vaknade han upp och var helt förskräckt, för att han hade ju levt ett liv nyligen i sin dröm. Men det var bara så bortblåst. Hans utbildning var bortblåst, hans flickvän var bortblåst, allt var bortblåst för att det var en dröm. Förstå så obehaglig känsla när det känns så himla äkta. Och det som är skrämmande kring det här med drömmar, det är ju då att vad säger att vi inte är i en dröm just nu? Du kanske drömmer just nu och imorgon vaknar du upp. Väldigt, väldigt obehagligt när man börjar tänka lite närmare på saker och ting. Hörrni, vi har kommit till den sista punkten, och den är också relaterad till drömmar. Alltså, det här med att drömma, många gånger drömmer man ju väldigt såhär konstiga saker och sånt som man har upplevt under dagen som sätts ihop, och sen är det inte mycket mer med det. Men vissa kan förutspå framtiden via drömmar, och det här är så creepy. Det finns ett väldigt känt fall, Abraham Lincoln. Han drömde om hur han skulle dö, och han dog på exakt samma sätt som i drömmen. Och vissa har drömt om terrorattacken i New York, då de höga husen rasade ner, och alltså de har liksom drömt och sett de här händelserna innan det skedde. Förstår ni så obehagligt att kunna se hemskheter på det sättet? Det är en sak man drömmer att man hittar kärleken och sen sker det. Men såna här katastrofala saker som tsunami, terror, dåd, död, det vill man inte drömma om. Alltså nu vill jag höra vad ni tycker. Tror ni att man kan drömma om framtiden? Förutspå framtiden via drömmar? Så nu har ni 2 uppgifter i den här videon. Kommentera nu här nere. Vad tror ni? Kan man förutspå drömmar framöver? Och behöver man dömas till mord om man har gått i sömnen och mördat någon? Eller går man fri? Så de 2 kommentarerna vill jag se fullt i kommentarsfältet.
Så där hörni, det var alltså mina 10 skrämmande fakta om just sömn. Jag hoppas att ni har lärt er en del och ja, att ni tyckte att den här videon var väldigt intressant. Nu får ni ju inte glömma att gå in på min Instagram, Valinlea, och tävla om ett presentkort på 500 kronor på iSecrets hemsida. De har massa roliga grejer så att ni vill vinna det här presentkortet. Tack snälla du för att just du tittade på den här videon. Glöm inte att tumma upp och så ses vi imorgon igen med en ny spännande video. Tack för idag och ha det bäst. Puss.